Det måste vara en väldigt speciell relation som man utvecklar när man skriver en bok om någon. För å ena sidan så är man någon slags, kanske personen ser en som någon slags språkrör, och å andra sidan är man ju faktiskt där för att säga, för att reda ut allt. Ja, vi har, alltså rent ut sagt, Oliver Lien och jag har bråkat som fan under ett år. Dels är det ju en kollision mellan två väsensskilda kulturer, va? Journalistiken och polisväsendet, och i hans fall en gruppering som var hur hemlig som helst. Och där finns ju en glasklar kollision, men sen har det varit frågor. Så det har varit mycket bråk, men samtidigt är det, det tror jag de här två yrkena har gemensamt, är att man är van vid att det blir lite spänt och höga röster, men dagen därpå måste man jobba ihop igen, och därför har det fungerat. Va? Då har vi ruskat på oss, okej, nu kör vi igen. Var han avvaktande mot dig i början? Jag menar, han har ju ändå lagt väldigt stort ansvar i dina händer. Ja. Eller han måste ju ha stort förtroende för det till och med. Det har varit en process, bit för bit, att få fram saker och ting. Va? Och sen ibland har han väl kunnat varit störd över att jag går och tar fram saker bakom, och så kommer jag med några papper i hand och säger, hur är det med det här? Aj fan, har du det också? Ja, så att det där har ju varit. Men problemet har inte varit att Olle Lillgren har skyddat sig själv. Alltså när man kommer att läsa boken inser man att det här är en person som tillstår en oerhörd mängd brott. Va? Men att de har varit så att säga förankrade hos hans chefer. Utan problemet har varit att han hela tiden vill skydda verksamma infiltratörer och polismän som har varit underordnade honom. Och vägra säga deras namn och vägra så att säga att de ska råka illa ut. Och det hedrar ju honom. Men det har inte alltid varit min avsikt i boken. Va? Så det där har varit ett bråk om, kan man säga. Han har sina lojaliteter mot sina poliskollegor. Det har inte jag på samma sätt.